Ja, Dennis Andersson, förlust i premiären i Smålandsderbyt. Hur summerar du matchen? Ja, rätt trött match första två perioderna skulle jag säga. Sen i tredje hette väl till lite, men ja, allmän trött match skulle jag säga ändå. Vi kom inte riktigt till, men ja, typ så. Vad är det som gör att ni inte riktigt kommer till idag? Vi är lite fega två första perioderna, kommer inte riktigt till några avslut eller hotande lägen. Låter dem rulla runt lite som de vill. Men i tredje hittar vi i alla fall några situationer som hotar dem. Men ja, inte tillräckligt mycket, tyvärr. Och du är ny här i Kalmarsund till säsongen. Hur har du kommit in i laget och i staden? Kom in väldigt bra. Mysig stad. Riktigt goa gubbar. Björksrum hjälper ju till jävligt mycket där, skulle jag säga. Ja, så perfekt hittills. Och nu väntar ju Helsingborg härnäst. Vad ska ni fila på tills dess? Ja, skapa mer hotande situationer. Få mycket mer avslut på mål.